Nice! Nice! Det där är modersågen. Let's go. Oh, nice, hur mycket liv ni har, boys? Jag är inte inne. Jag vet. Alright, let's go. Let's go. You got the fuel. Return to boat. I don't have shit. Vi ska gå tillbaks hela vägen. Vi ska gå tillbaks hela vägen. Det är jättekul. Vad är det här? Åh, nu är det storm. Ah, nice! Vi måste gå runt. Fuck. Oh my god, vad som händer? Jag vet inte! Vad som händer? Vad är du nere? Oh my god. Kul med stöd och allt. Och vi kan gå här. Nej, och så är det witchen precis där. Och så skjuter du henne. Nej, varför dör jag? Ah, nice, nu drar vi. Jag ser ingenting. Merry Christmas everybody! I know where we are, yes? I don't know where you are. Men bort från mig! Mhm. Kommer ni? Hjälp! NEJ! Vart? Jag vet att du kollar på mig. Jag tror jag har en boomer. Ja, det är en boomer här någonstans, det har du rätt i. Åh, en chocken. Men jag gillar den här. Ja, fuck it. Boomern är här. Döda boomern. Och det är en tank här nu. Ah, nej! Nej, det är så. Ja, nu storm igen. Oh, nice. Nice. Oh my god. Oh! Oh, kom igen nu. Nej. Nej. Nej, nice. Kolla hur stormen har fått vattnet in hit. Ah, nice! Mitt ansikte. Sådär. Nej, men så drack du! Alltså. Va? Va? Din jädin lilla. Din. I don't know how to play this game! Okay, let's go, nu kör vi. Vad gör du hela vägen där borta? Helt ensam. Vad gör du helt... Kan du komma hit lite snabbare? Jag kommer. Jag hör en witch. Vart är witchen? Jag ska ta henne med min... Nej, alltså nu räcker det. Det är jävla... Nej, men alltså... Här är witchen, okej. Men Jocke, alltså, vad fan som händer med mig? Du! No! Oh, nice storm. Oh my god. Woohoo. I love storm, though, is the thing. I actually love it. Varför är du där borta ensam igen? Jag lootar! Jag slutar loota. Nice. Nej, jag hittar en pipe om den, ja. Ah, nu jävlar. Woho! Ah, nej! Nej, inte nu! Hjälp! Snälla hjälp mig! Jag vill inte dö, snälla! Det här vill inte dö, snälla! And, Oh my god! Gå in! Oh my god! Åh, gå in! What the fuck? What the fuck? Gå in! Dude! Stäng! Oh! Vi är vid stationen nu. Signal the boat. Give it to me. My weapon is cool. Oh, min deagle. I'm back. Nej, hjälp mig! Ho! Ah! What's happening? Oh! Nej! Ah! Pipe bomb! Sit down. Oh!
vad händer? Vad händer? Åh, den är uppe, den är uppe, den är uppe. Yes! Oh, let's go! Let's go! Oh, jag hoppade på tank! Åh nej! Båten där! Åh nej, Rochelle! Oh my god! Yeah! Woo! Lag mig upp här! Stormy Christmas, baby. The survivors have escaped. Okej, okay, så att det står Milltown, men jag läste Milftown. Ah, nice. Ah! Milftown.